Åh, jag fattar inte varför de måste komma hit för. Det är så himla pinsamt. Okej, allihopa. Idag så har vi besök från dagis i skolklassen här. De ska komma och titta på hur det går till när man går i skolan. Åh, varför måste Julian vara här just med sin grupp i vårt klassrum? Åh, gud vad jobbigt. Där är min syrra. Hanna, det är min syster. Jag är hennes lillebror. Hej, hej! Julius hälsar! Ah! Julian, sluta! Hanna, vad menar han med det där? Vad han sa om Julius? Nej, men han retas bara. Han vill bara att jag ska bli sur. Ahahaha. Det funkar också. Det är det bästa. Okej, barn, lugna ner er nu. Jag vet inte om det här var så bra idé. Julian kan bli ganska störig. Det kanske inte var världens bästa idé att ta med sig till hans systers klassrum just. Okej, nu ska vi börja med dagens lektion. Öppna era böcker nu och försök koncentrera er barn. Hanna, vad menade Julian med det där han sa om Julius? Jag vill veta. Nej, jag lovar, det var ingenting. Det är bara för att jag ska bli sur och irriterad. Hanna och David, nu får ni sluta prata där borta. Ja, ni är så himla högljudda. Vad håller ni på med? Men ja, det är inte vi. Det är Julian som håller på att jävlas. Åh gud, det var nog verkligen ingen bra idé att ta med Julian. Han kommer ju reta sin syster jättemycket. Unge man, nu får du faktiskt ta och sitta still och vara tyst. Det här är en skolklass och man kan inte hålla på och leka som man håller på med på dagis, okej? Okej, jag förstår, men på dagis så får vi ju springa runt hur mycket vi vill och prata hela tiden. Julian, det är faktiskt du som har svårt att sitta still. Vi andra har inga problem med det. Åh gud, varför var Julian tvungen att komma hit för? Gud vad jobbigt. Jag kan knappt vänta tills han går igen. Jag ska jävlas med Dave nu. Dave, vet du att åsnan säger va? Åh gud, den funkar alltid. Den här funkar alltid. Jag älskar den. Så himla kul. Jag är så himla rolig. Åh. Dave, vad sa Julian till dig? Jag vet inte. Han sa bara åsnan säger va och så sa jag va och sen började han asgarva. Hörni, Hanna och David, sluta prata. Vi måste faktiskt koncentrera oss på lektionen nu. Ja, förlåt, förlåt. Men det är inte vi, det är Julian som håller på att retas och säger grejer till David och det är hans fel. Oh, vad kan jag mer komma på för någonting? David, den här då? Om Hannas fötter luktar illa, säg va? Va? Åh gud! Det funkar varje gång. David fattar inte ens någonting. Jag är så himla rolig. Julian, sluta nu! Du stör! Du kan inte bara komma hit och förstöra våran lektion. Julian, du är värst. Alltså jag fattar inte varför inte du bara kan hålla tyst. Du förstör ju för alla. Fröken, alltså jag är så himla trött. Jag orkar inte med honom längre. Nu går jag. Är det du som är Julian? Ja. Julian Smith. Julian, du kan inte hålla på så här. Du är här med din klass från förskolan för att titta på vår lektion och det är så här vi gör i skolan och du måste faktiskt sitta still och lyssna. Nej, men jag gör inget fel. Fråga Bridget. Hon kommer tala om för dig att jag är jättesnäll. Jag sköter mig alltid. Julian, skärp dig nu. Jag kan inte fatta att du håller på så här. Sluta. Julian, du duschade inte i morse, eller hur? Här, jag tänkte hjälpa dig med dig. Nej, Hanna, vad gör du? Jag tänker minsann ge honom en läxa. Jag orkar inte med det här längre. Julian, kom hit, din jävla fegis. Nej, fröken, hjälp mig. Hon är galen, hon är galen. Hon ska kasta vatten på mig. Kom hit, din fegis.
nej, nej, hjälp mig, hon är galen. Fröken, hjälp mig. Julian, du får faktiskt skylla dig själv. Nu har du retat din syster jättemycket. Nu får du sitta här bredvid mig för resten av lektionen. Va? Julian, skärp dig nu. Men jag är jättesnäll, jag har inte gjort något fel. Nu måste du sitta bredvid mig. Oh yeah, whatever.